och önskar er varmt välkomna. Återigen invigs en Clas Ohlson-butik. Företagets framgångsrika koncept med butiksetableringar i Sverige, Norge, Finland och Storbritannien har etablerat Clas Ohlson som ett mycket starkt varumärke med ett brett sortiment produkter inom hus och hem, teknik och hobby. Det är produkter som löser vardagens praktiska små problem i ett hem eller på en arbetsplats. Kunderna som strömmar in i butikerna är unga familjer med barn, yngre och äldre, kvinnor och män, amatörer såväl som yrkesverksamma. Hälften av kunderna är kvinnor. Framgångssagan började under sommaren 1918 då en yngling bara 22 år gammal startade ett postorderföretag som idag är börsnoterat med mångmiljardomsättning och tusentals anställda. Här berättar vi historien om Clas Ohlson i Insjön, i Dalarna, i Sverige. Det var ont om arbete i Insjön åren efter 1915. Nära 600 av ortens 2000 invånare hade arbetat hos postorderföretaget Åhlén & Holm som ägdes av Clas Ohlsons kusin och morbror. Åhlén & Holm hade flyttat till Stockholm och bara några få anställda följde med. Bland dem var Clas Ohlsons far som var företagets först anställda. Clas själv hade arbetat hos Åhlén & Holm under sommarloven i Insjön och följde också med till Stockholm. Men han vantrivdes och efter 3 månader flyttade han hem igen. Clas äldre bror Arvid drev en cykelverkstad hemma på gården och när han dog i en olycka 1914 hade Clas tagit över verksamheten. Sommaren 1918 inregistrerades firman Clas Ohlson och Company av Clas och halvbrodern Emil. Emil var typograf och skulle driva ett litet tryckeri vid sidan om Clas cykelverkstad. Den omaka kombinationen fungerade bara några månader varefter man separerade och Clas ensam skötte om cykelverkstaden. Clas var tidigt intresserad av teknik och var en duktig tecknare och konstruktör. Under skoltiden ritade han till exempel ett vindkraftverk och en motordriven spark, bara 17 år gammal. Clas Ohlson berättar själv om sin situation. På hösten 1918 blev reparationerna få och inkomsterna magra på grund av att folk på den tiden lämnade in sina cyklar för vinterförvaring. De gick eller åkte spark på grund av de sörjiga vägarna. Jag hade nu dåligt med arbete och små inkomster samtidigt som jag fick utgifter i hyra och så skulle jag gifta mig i november. Min mor föreslog att jag skulle börja på sågen, den enda industri som fanns i Insjön. Men det var inget tilltalande förslag för mig. Jag är ej så funtad att jag kan stå vid en maskin eller hålla på med ett rutinarbete. Då, när det såg som mörkast ut, kom det som en blixt från klar himmel. Clas hade alltid varit intresserad av handböcker och teknisk litteratur, men på landet fanns ingen bokhandel och det var svårt att få tag i böcker om teknik. Så här berättar han vidare. Då kom idén att det säkert fanns många fler på landsbygden som lever i mörker när det gäller teknisk utbildning. Så jag skrev till några bokförlag i Stockholm och begärde kataloger på deras förlagslitteratur i den tekniska branschen. När katalogerna kom valde jag ut de böcker som för mig verkade intressanta, plitade ihop en liten annons och la den i ett kuvert jämte 20 kronor med veckotidningen Triumf i Uppsala som adress. Efter denna lilla annons fick firman Clas Ohlson & Company order för sammanlagt 365 kronor och den som blev glad och såg framtiden ljusare, det var jag. Några månader senare kunde Clas Ohlson ge ut sin första katalog och postorderrörelsen som han skötte i hemmet expanderade mycket snabbt. På morgnarna fick han cykla eller åka skidor till posten i byn med ryggsäck på ryggen. Där fanns paketen som Clas hade gjort i ordning kvällen före. Med tiden skulle hans paket göra posten i Insjön till ett av de största inlämningsställena i landet.
Clas Ohlson och kompani flyttade snart till en egen stuga där både postorderverksamheten och cykelverkstan samsades om utrymmet. På 10 kvadratmeter skulle packningsbänk, skrivbord och varulager få plats. 1921 såldes cykelverkstan och postorderföretaget flyttades till en fastighet nära järnvägen. Clas måste nu anställa 2 personer för att klara av alla beställningar. Sortimentet utgjordes i början på 1920-talet fortfarande av tekniska handböcker. Men ganska snart utvidgades det med kameror och tillbehör, konstnärsmateriel, båt- och möbelritningar samt verktyg för lövsågning. Tillsammans med en snickare i Insjön gjorde Clas ritningar på hela möbelgrupper, till exempel sovrumsmöbler och köksmöbler. Han lät trycka upp ritningarna i en tiondel skala och sålde på några år 100 000-tals ritningssatser med mycket god förtjänst. Kameror och annan fotoutrustning var en produktgrupp som tidigt var med i katalogen. Redan 1921 kunde Clas sälja 4 kameror, fotopapper och enklare mörkrumsutrustning. Detta bidrog till att amatörfotografering blev populärt i Sverige. Senare lanserade Clas Ohlson och kompani landets troligen första postorderlaboratorium för svartvita bilder. Det var en känd bygdefotograf, Alfred Hedén, som tog på sig rollen som kopist. Han åtog sig också att färglägga bilderna efter kundernas önskemål. Till Insjön kom beställningar från hela landet på framkallning och kopiering. Många konsumenter uppskattade att de kunde vara anonyma. Vi gick 146 447 paket förra året. Nymodigheten radio fanns med redan i 1925 års katalog. Regelbundna sändningar hade pågått sedan nyåret 1925. Clas kunde leverera ritningar och komponenter till både kristallmottagare och batteridrivna rörapparater. Clas Ohlson och kompani bidrog i hög grad till att radioinnehavet snabbt ökade i Sverige, även på landsbygden. 94 961 paket 1957. En fågelmatskorg för talg och brödkanter konstruerades av ståltråd och kunde sättas fast på fönsterrutan med en sugfot. Den patentsökta fågelmataren hamnade på omslaget till 1950 års katalog och såldes i mer än 250 000 exemplar. Ett trevligt sällskap för både ung och gammal samt en god hjälp för våra nyttofåglar i vinterkylan, skrev Clas i katalogen. Tidigt på 1930-talet tillverkades i Clas Ohlsons egen regi ett sortiment med tält i extra prima impregnerad tältduk i kakifärg, som det hette i katalogen. Clas tyckte att tälten var så bra att han skrev i katalogen: köp hem ett tält på prov, och om det ej utfaller till belåtenhet får det returneras på vår bekostnad. Prover och tältduk erhålles mot 15 öre i porto. Före bandspelarnas tid, början på 50-talet, fanns det trådspelare att köpa. Clas Ohlson hade en byggsats bestående av trådspelningsverk som tillverkades i Insjön och byggsats till förstärkare och ritning till låda. Från Clas Ohlsons egen tid genomsyras företaget av stark tradition och familjekänsla, parat med ansvarstagande. God etik betonas och ömsesidig respekt visas i det dagliga arbetet. Både kunder och leverantörer ska behandlas rakt, enkelt och professionellt. Alla medarbetare är lika viktiga. Förtroendet för personalen gör att medarbetarna stimuleras till att lösa en uppgift eller svårighet på egen hand. Texterna i katalogen var oftast omtänksamma och lågmälda, utan superlativer och överdrifter. Clas passade ibland också på att propagera för att köpa svenskt. I 1933 års katalog hette det om den svenska grammofonskivan Sonora: obs! Det bör vara en hederssak att uteslutande spela Sonora, särskilt som priset och Sonora är mindre än hälften av det pris till vilket den utländska grammofontrusten saluför sina skivor i Sverige.
Med ett allt mer skrymmande sortiment tvingades Clas Ohlson att bygga en egen fastighet som han och företaget flyttade in i 1925. På bottenvåningen till stenhuset inrättade han firman med kontor och lager. Övervåningen tjänade som bostad åt familjen, hustrun Elsa, dottern Mary och sonen Tor. Det var en underbar tid, kommenterar Clas i en intervju. Men redan efter 5 år fick vi i familjen flytta på oss då firman vuxit så mycket att även övervåningen behövdes. Under 30-talet lyckades företaget växa utan att bygga nytt. Man utnyttjade befintliga lokaler i grannskapet för till exempel radioverkstad och förpackningstillverkning. I början på 40-talet byggdes huset till och de följande årtiondena utökades lokalerna ytterligare. 1972 togs ett radikalt grepp med ett nybygge nära Riksväg 70. Den fastigheten har därefter byggts till i etapper. Efterhand breddades sortimentet till att även innehålla varor som alla i familjen kunde vara intresserade av. Idag utgör till exempel hushållsprodukter en stor del av sortimentet. Clas Ohlson har under många år satsat på egna varumärken i sortimentet. Med egna märken kan man påverka utformning och kvalitet och styra prisbilden bättre jämfört med märkesvaror. Då som nu ska de egna märkena ge kunden mycket för pengarna, ha god funktion och kvalitet till ett lägre pris än jämförbara kända märken som också säljs i butiken. Företaget ska sälja rejäla produkter till låga priser med rätt kvalitet efter behov, var Clas Ohlsons egen formulering. Personalen till postorderverksamheten rekryterades från Insjön, den moderna postorderns urvagga i Sverige. Det var vanligt att flera generationer i samma familj arbetade hos företaget, och så är det förresten än i denna dag. Clas såg sin personal som en enda stor familj och kände varje anställd till namnet, åtminstone de första årtiondena. Från 2 anställda 1921 växte företaget praktiskt taget varje år och har nu många tusen anställda. Clas Ohlson arbetade i sin firma i mer än 60 år. Han dog i februari 1979, 84 år gammal. Sonen Tore hade tagit över ledningen några år tidigare. Clas Ohlson har utvecklats från att vara ett handelshus med huvudsak postorderförsäljning till en snabbt växande nordisk detaljhandelskedja med etablering i Storbritannien och expansionsplaner för övriga Europa. Det var när butiken i Gallerian i Stockholm öppnade 1989 som företaget började utvecklas i en allt snabbare takt. Andra milstolpar är när de första butikerna i Oslo och Helsingfors samt senare i London etablerades. 1996 startade Clas Ohlson näthandel med hela sortimentet. Större delen av postorderförsäljningen sker på nätet. Börsintroduktionen 1999 innebar att familjeföretaget tog steget ut i de stora sammanhangen. Många nya aktieägare har tillkommit och Clas Ohlsons årsstämma är en av de mest besökta bland svenska börsföretag. Clas Ohlsons inköpare reser till de stora varumässorna som arrangeras i Asien och i Europa. De besöker också många producenter direkt. I Shanghai har Clas Ohlson etablerat sitt första egna inköpsbolag med svensk ledning. Där arbetar lokala inköpare och tekniker. Inköparna har också ansvar för att Clas Ohlsons uppförandekod blir känd av leverantörerna och att den efterlevs. Uppförandekoden är ett stöd för leverantörerna i arbetet med att förbättra arbetsmiljö och arbetsvillkor och att minska produktionens miljöpåverkan. De flesta varorna levereras i container på båt till Göteborg. Där sker omlastning till tåg som kör till containerterminalen i Insjön.
Sista biten körs containrarna på lastbil till distributionscentralen, Claes Olssons huvudlager i Insjön. Strävan är att all varuhantering ska påverka miljön så lite som möjligt. Några hundra meter från huvudkontoret ligger det stora lagret, eller distributionscentralen, för det breda sortimentet. Distributionscentralen har byggts ut flera gånger sedan den invigdes 1995. Här tas varorna emot i de containrar som kommer via terminalen i Insjön eller direkt med lastbil. Väl innanför portarna sorteras varorna rationellt med hjälp av truckar, löpande band och robotar. Alla butiker har sin egen plats där varorna samlas för att till slut packas på pall och plastas in för att säkert kunna transporteras. Vi gör ett besök i höglagret där flera robotar lastar in varorna till förvaring för att i ett senare läge hämta dem när order från butik görs i ordning. Postorder plockas delvis för hand innan de paketeras automatiskt. Reklamavdelningen producerar bland annat huvudkatalogen två gånger om året på fyra språk med mångmiljonupplaga. Reklamkampanjer med bland annat direktreklam och tv-reklam drivs ett flertal gånger varje år knutna till säsong och i samband med invigning av nya butiker. I den egna fotostudion fotograferas varje ny produkt, liksom kampanjbilderna. Nya produkter i sortimentet testas och utvärderas av egna verkstäder för elektronik och mekanik. Dessa verkstäder tar också hand om garantireparationer snabbt och effektivt. Ett lager med 7000 reservdelar till äldre maskiner möjliggör service även till dessa. Största delen av postorderförsäljningen sker via hemsidorna på nätet. Här finns hela sortimentet redovisat och här drivs kampanjerna samtidigt med andra kanaler. Etablering av nya butiker kräver ständigt nya medarbetare. Utbildning av butikspersonalen sker under 2 veckor i Insjön och omfattar bland annat produktkännedom, butiksrutiner och teamträning. Claes Olssons butik i Insjön är Dalarnas största turistmål och ett av de största i Sverige. Varje år kommer mer än 600 000 besökare till butiken. Sammanlagt har Claes Olssons butiker flera tiotals miljoner besök per år. Företaget har öppnat ett flertal nya butiker varje år, fördelat på Sverige, Norge, Finland och Storbritannien. Claes Olssons sortimentsbredd, service och alla välbelägna butiker runt om i de 4 länderna gör att företaget har en unik och stark position på marknaden. Det är i butiken kunden kan få bästa kunskap om varans funktion, utformning och kvalitet. Hon eller han ska uppleva att det är en positiv och smidig shoppingupplevelse att gå in i en Claes Olsson-butik. Det är i den butiken man hittar produkter som löser vardagens praktiska små problem. Det är också i den butiken man hittar överraskande och inspirerande nya, kluriga produkter i sann Claes Olsson-tradition. En affär är inte klar förrän kunden är nöjd, som Claes Olsson själv uttryckte det, när han 1918 startade postorderföretaget Claes Olsson i Insjön. Fortsätt bara rakt ner så får du klockan. Thank you.